dagsljuset träffade ansiktet på en som sov. Han fick en livligare dröm, men vaknade ej. Dagsljuset träffade ansiktet på en som sov. Han fick en livligare dröm, men vaknade ej. Mörkret träffade ansiktet på en som gick bland de andra i solens starka, otåliga strålar. Det mörknar plötsligt som av ett stört regn. Jag stod i ett rum som rymde alla ögonblick. Ett fjärilsmuseum. Och ändå solen lika starkt som förut. Dess otåliga penslar